De sitter som oftest i bur, men nå skal vi møte to som trolig må være Norges heldigste papegøye. De får nemlig daglige flygeturer i friluft. Då tar vi nummer 6, för det är våran flygsång, känner du? Åh, det är ju för att hålla stämningen lite uppe. Hej Bella! Kom här Bella! Woho! Hver dag är det lite snodig reisefølge ute på tur. Turen går till det faste flyvested ved Vøyen gård i Bærum. Hej! Där är du ju! Og favorittmusikken til papegøyen Rai Rai må alltid være på bilstereoen. Rai Rai har en fra Nightwish som heter The Dove, The Owl and The Crow. Den elsker han, men sen tycker han ju om den här också från Iron Maiden. Det är ju mer flyglåten då. Efterpå hör vi då på Nightwish. Eller hur? Vad säger du då? Tack, tack säger du då, ja. Rai Rai är en mörkröd ara, 2 år gammal. Och det här är Nelly. Karina är den eneste i Norge som driver med friflyging med papegøyer. Hun har 3 arar, 2 av dem är ute och flyr, hvis været tillater det. Först så är det väl som att lufta en hund eller släppa ut en häst i en hage, så jag mår bra av att hålla på och se dem så lyckliga sammen. De har ju vingar för att fly. Åh. Jag älskar det. Låt! Bra! Låt Nelly! Hej Nelly! Det ligger mycket träning bak. Karina har hållit på ett par år. Hon har lärt tekniker av en amerikansk expert vid namn Chris Byrow och är inte rädd för att vänner henne skall bli borta. Du är ju en stjärna. Det är måten jag har tränat på. Och den träningen jag har fått av Chris Byrow, att du vet att de kommer tillbaka. Och kommer de inte tillbaka, då sitter de ett städ och vill komma tillbaka. Jag har tränat helt från begynnelsen, små step och aldrig för länge. Kämpa!